Då ska vi se. Tiden 4 mikrosekunder. Och Då är det så här att 1 mikro, det är detsamma som en miljontedel. Alltså sådär mycket. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nollor före första ettan. Och har jag 4 mikrosekunder så har jag 4 miljontedelar. Och då ska jag byta ut den här ettan med en fyra. Så här i den här rutan ska det stå 0, 0,00. 0, 0, 0 En, två, tre, fyra, fem, sex stycken nollor. Och så sen en fyra. Sådär.